Ja, vi har ju undrat här hur det går med rallycrossen. Det förändras ju. Hela bilvärlden gör det. Alla siktar ju på elbilar. Och man ska börja köra rallycross med elbil. Från och med nu. Fyrfaldig världsmästare. Han heter Johan Kristoffersson. Jagar nu ny VM-titel. Finns med oss nu. God morgon, god morgon. God morgon. Hur stor förändring blir det för er egentligen? Ja, det blir en förändring. Alltså, rent ur förarperspektiv så blir det lite annorlunda i och med att vi då inte har några växlar, så blir det lite annorlunda. Det är väl kanske den största skillnaden. Men annars för oss som chaufför så är det inte så jättestor skillnad att köra elbil mot en vanlig bil. Men det är klart att lite svårt blir det när man inte har några växlar. För det är väldigt svårt att få en referens över hur fort man kör. I och med att man inte har liksom någon växel och känna av hur snabbt man kör. Så att, men annars är det ganska lika ändå för oss som kör. Men är det det? För axeln är väl snabbare och batterierna gör väl att det är en annan tyngdpunkt också i bilen, eller? Ja, det stämmer. Man har ju otroligt mycket alltså moment direkt från gaspådraget direkt i början, vilket man inte riktigt har med en förbränningsmotor. Så det blir lite annorlunda. Även om de gamla bilarna också var otroligt snabba så blir det ändå ett mer moment direkt från första gaspådraget. Man har ingen fördröjning i en elbil, så det kommer bli annorlunda. Och precis som du säger, batteriet är väldigt tungt och det sitter, man kan placera det väldigt långt ner i bilen, vilket gör att tyngdpunkten blir väldigt, väldigt låg, vilket är bra då för att bilen ska bli snabb. Och det där var ur förarperspektiv, men publiken då, vill man inte ha lite bensindoft och varvljud och sådär? Vad tror du? Jo, det är klart. Jo, det tror jag säkert. Jag själv är född i en rallycrossdepå sedan jag var liten och är ju ett petrolhead. Liksom. Så att, självklart vill man ju ha ljudet och doften, men ljud kommer det att bli, för det kommer att bli ett system som kommer att spelas ifrån bilarna, så det kommer att bli ett slags ljud. Men också så tror jag att alltså, det har alltid varit lite grann så att kommer det nya grejer, det var inte populärt när fyrhjulsdriften kommer, det var inte populärt när turbon kommer. Men när vi väl får se bilarna på banan, de kommer att bli snabbare än de var tidigare och de kommer att bli otroligt extrema. Och serien kommer att skapa ett stort intresse också från chaufförssidan, vilket gör att vi kommer att ha de absolut bästa chaufförerna. Och när de racear mot varandra så blir det bra race på banan och det tror jag kommer att bli sevärt. Men det är väl inte bara publiken som inte har sett bilarna än? Din elbil är väl inte heller klar? Nej, precis. Vi ska tävla i juli, går första tävlingen i Sverige faktiskt. Och vi har inte börjat på vårat chassi och byggt än, utan man tolkar reglerna in i det sista och försöker att liksom maximera och bygga så smart och så bra och så snabb bil som möjligt. Men vi har liksom lagt upp en linje med allting, när vi ska börja bygga och liksom när man ska få fram delar och så vidare för att sätta ihop bilen. Men den är inte riktigt klar än, men det ska bli spännande att få vara med från början nu och ta fram den här bilen. Men vad blir det för bil till slut med alla delar? Det måste ju heta något bilen. Eller heter den Johan-bil? Ja. Ja, nej, det kommer inte heta. Vinnarbilen hoppas jag att den kommer att heta. Men annars så vi kommer att bygga våran bil på en Volkswagen Polo. Det är det som vi har baserat våran bil på. Sen kommer det att finnas massa andra olika märken, men alla har samma batteri och samma motor. Mm. Och sen får man implementera det i vilken bil man nu har valt att använda då. Så kommer det gå. Men du är fyrfaldig världsmästare, men nu är det då första el-VM-rallyt. Kommer du vinna därmed? Målsättningen när man ställer upp på tävla är alltid att vinna och se till att man har bra samarbetspartners runt omkring sig, ett bra team som är duktiga mekaniker och ingenjörer. Och sen så naturligtvis att jag ska göra mina förberedelser och använda erfarenheten jag har med att bygga den här bilen och sen så förhoppningsvis har jag med att fighta om segern. Det är det som är målsättningen. Ödmjukheten har du. Jag fattar det där med växellådan. För att du går väl mycket på varvtalen. Alltså du hör helt enkelt när det är dags att växla. Du kanske tappar lite dimensioner. Jag tror att det kommer att skapa en dimension i att det blir svårare för chaufförerna, vilket gör att det kanske öppnar upp mer för misstag, vilket gör att det också blir bättre racing och mer omkörningar, för det är svårt utanför. Okay. Normalt sett när man kommer in i en sväng kanske man bromsar, växlar ner två växlar och så vet man ungefär hur fort det går. Här blir det mer som man ska bromsa när du kommer på cykeln på morgonen, Steffo, till TV4-huset och liksom ska bromsa in. Det är svårt för dig att begränsa, liksom känna av hur fort det går i och med att man inte har någon växel som man kan växla ner. Så det är det som är det kluriga. Ja, risken är att man inte bromsar för en SVT och då är det kört. Men du, till vår glädje så har TV4 och Simon rättigheterna till Rallycross VM, så vi kan följa dig via rutan senare i vår. Tack och lycka till. Toppen. Ja. Ser fram emot. Tack. Ha det bra. Tack så mycket.